Det er en fantastisk fin dag idag. Minus 7 grader, det måste vara rekord för den här vintern hittills. Men bäst av allt är... Oj! Jag är ute och går med Tvilling och Kitten. Kitten får ju röra sig och motionera lite grann under väldigt ordnade former. Och jag har fått i uppdrag att se att han rör sig jämnt. Och han gör det. Han rör sig jättejämnt och fint. Lika stark, lika rörlig i bägge bakbenen. Ser inte ut som att han avlastar någonting längre. Och det är såklart... Känns ju jätteroligt. Att se att han är på bättringsvägen. Han har ju går på medicin nu. Han får massage. Och sen den här lugna och kontrollerade motionen. Så det känns givetvis jätteroligt. Att han är så pigg som han är nu. Och att han rör sig bra. Att han ser bra ut. Det är en enorm lättnad. Kul. Känna att vi är sakta på väg uppåt ifrån den här gropen som vi har varit nere i senaste tiden. Så vill jag önska er en god fortsättning efter jul. Hoppas att ni också har fått lite kyla och lite sol. Så vi njuter varenda andetag nu i den här kylan. Det är fantastiskt roligt. Ha det fint. Hej då.